Hormuz är stängt. Det betyder en sak. Prischocken är redan här. Irans högsta ledare är död. Kriget har spridit sig till flera länder. Iran attackerar amerikanska baser i Gulfregionen. En brittisk militärbas på Cypern har träffats. Och nu samarbetar Storbritannien, Frankrike och Tyskland med USA. Det här är inte längre Mellanöstern. Det är Europas verklighet. För även när Europa deltar styr Europa inte. Och det är därför det här kriget kommer landa i din plånbok. Oavsett om du bryr dig om geopolitik eller inte. Frågan är inte vem som startade det. Frågan är vem som kan avsluta det. 3 saker avgör Europas position nu. Energi, eskalationskontroll och strategisk autonomi. Det här är foul lines. När kriget bryter ut i Mellanöstern reagerar marknaden färre politiken. Och den reagerar på en plats, Hormuzsundet. Omkring en femtedel av världens olja passerar där. Men nu är det inte längre ett hypotetiskt scenario. Iran har meddelat att Hormuz är stängt och hotat att attackera fartyg som försöker passera. Rederier vänder tillbaka. Rutter pausas. Riskpremier exploderar. Det här är inte ett hot. Det är en energichock i realtid. Och nu kommer det obekväma delen. USA är nettoexportör av energi. Europa är ett strukturellt beroende av import. För USA är högre oljepris ett ekonomiskt problem. För Europa är det en strategisk sårbarhet. Det betyder att inflationen riskerar att stiga igen. Räntorna hålls högre längre. Industrin tappar marginaler. Hushållen tappar köpkraft. Det är så kriget når Europa. Inte med missiler, med priser. Och även om europeiska regeringar samarbetar militärt med USA förändrar det inte Europas energiberoende. Europa importerar risk. Och kom ihåg den här meningen. Europa deltar, men Europa styr inte. Detta är inte längre en isolerad konfrontation. Iran har svarat med drönare och robotattacker mot amerikanska baser i flera gulfstater. Spänningen har ökat i Libanon och i östra Medelhavet träffades den brittiska basen på Cypern av en drönare. Cypern är inte part i kriget, men basen är brittisk. Och det här är en viktig signal till Europa. Du kan stå utanför politiskt. Du kan inte stå utanför geografiskt. Det här är regional eskalation. Kriget sprider sig. Men geografisk spridning är inte samma sak som strategisk kontroll. Storbritannien, Frankrike och Tyskland har meddelat att de är beredda att samordna defensiva militära åtgärder med USA. Europa är alltså mer närvarande än tidigare. Men närvaro är inte detsamma som kontroll. Här är skillnaden du måste hålla i huvudet. Europa kan bidra. Europa kan försvara. Europa kan följa. Men Europa kan inte ensam avskräcka Iran. Europa kan inte tvinga USA att ändra kurs. Europa kan inte definiera krigets slut. Och där går gränsen mellan deltagande och makt. Om du inte kan eskalera självständigt kan du inte kontrollera utgången. Europa agerar inom en amerikansk ledd struktur. Det är begränsat strategisk autonomi. Med andra ord, Europa går in i kriget, men på amerikanska villkor. Irans högsta ledare är död. Det skapar osäkerhet i Teheran. Intern maktkamp är möjligt. Hårdare repression är möjligt. Ytterligare regional eskalation är möjligt. Men Europa kommer inte forma Irans interna maktbalans. Europa har ingen avgörande roll i hur ledarskapet omformas.
Ingen självständigt militärt ting i landet. Ingen kontroll över tempot. Europa är med, men Europa leder inte. Europa har länge byggt sin säkerhet på 2 antaganden. Att USA garanterar stabilitet och att ekonomiskt beroende skapar fred. Den modellen fungerar i stabila tider. I en eskalerande värld blir den sårbar. När makt används öppet avgörs position av kapacitet. Inte av värderingar, inte av diplomati, inte av deklarationer. Kapacitet. Och Europas självständiga kapacitet är begränsad. Europa har inflytande med begränsad kraft. Och det är därför sammanmeningen återkommer. Europa deltar, men Europa styr inte. Det finns 3 möjliga utvecklingar. Första, marginalisering. Europa fortsätter vara reaktiv, anpassar sig, betalar kostnaderna. Andra, fragmentering. Nationella lösningar, energinationalism, splittrad säkerhetspolitik. Tredje, strategisk mognad. Investeringar i försvar, energiresiliens, verklig strategisk autonomi. Men det sista kräver något Europa historiskt undvikit. Att prioritera säkerhet, färre komfort. Hormuz är stängt. Kriget sprids. Europa deltar, men Europa kontrollerar inte. Så här är den verkliga frågan. Vill Europa fortsätta leva på andras makt? Eller är Europa beredd att betala för sin egen? Skriv i kommentarerna. Vilket pris borde Europa betala? Och vad tror du att Europas ledare faktiskt kommer betala? Jag heter René Jaramillo. Det här är Fall Lines. Vi går djupare än rubrikerna.